Vi har lanserat den idag, kan jag säga, Karina. En blogg där man kommer kunna få tips. Christer kommer bland annat vara med och skriva och andra projekt i stan. Man kan få tips och idéer och även få höra vad som händer mer på området om det är fler arrangemang och så. Och den bloggen heter Mera liv i teppan. Så där kan ni hitta goda idéer. Jag vill även tipsa, här fram har vi en broschyr som Naturskyddsföreningen har tagit fram lokalt, där Christel också varit med och tagit fram den. Om just så får du en levande trädgård. Så ni kommer att höra massa goda tips här idag. Men ni är väldigt välkomna att komma och hämta den här broschyren här fram också. Och med det så vill jag säga välkommen Christel. Det ska bli jätteroligt att komma att höra dig här idag. Nu sa jag det, men jag glömde en praktisk detalj. Ni kanske sitter och undrar här, hur länge kommer det hålla på? Och biblioteket stänger väl klockan 7. Vi kommer hålla på ungefär en timme. Och sen är vi här kvar för frågor och så. Så att vi kan vara kvar här även om biblioteket är stängt. Vi behöver inte oroa dig. Vi ska hinna med alla frågor och så också. Men med det, varmt välkomna. Och varmt välkommen Christel. Tack så mycket för det. Det är väldigt roligt att se att det är så många som har kommit. Det är faktiskt fullsatt. Och det visar ju att jag är inte ensam och vill ha en levande trädgård. Utan det vill ni också, förstår jag. Jag har varit på att skriva om trädgård i 25-30 år någonting. Böcker och artiklar och så, då har det ofta handlat om att hur man bygger upp sin strukturen i sin trädgård och hur man använder tuktade former, hur man får rumsindelningar, hur man får en atmosfär genom att spela ut det tuktade mot det vildvuxna och skira och sådär, och färgsammansättningar och sådana saker. Och jag tycker fortfarande att det är väldigt roligt och att det är viktigt också, för det är viktigt att man trivs i sin trädgård och att man tycker det är härligt att komma ut där. Men på senare år så har jag fått en liten glidning i min inställning till trädgården. Jag har förändrat min inställning lite och jag tror det beror mycket på att jag har blivit äldre och har mer tid att sitta stilla i trädgården och se mig omkring. Då sitter jag där och tittar och så upptäcker jag att det är jättemycket som händer som jag inte riktigt förstår. Vad är det som händer liksom? Vilka är det? Vad gör de? Hur lever de? Vad lever de av? Och sådär. Och det är väldigt spännande. Man kan verkligen besitta den där länge. Och en dag när jag satt där förra sommaren så hade jag en kopparbalja full av vita löjtnantshjärtan. Och satt och glädde mig att detta och tittade på detta. Då kommer det en humla och satte sig gränsle över ett hjärta, i kanten på hjärtat, grabbade tag på varsin sida av hjärtat och så bet den ett hål. Så bet den ett hål här någonstans. Oj, tänkte jag, vad gör den? Och sen satt den där ett tag. Och sen följde jag vidare till nästa hjärta och bet ett hål i det också. Då börjar man ju bli, jaha, stopp där ett tag liksom. Men den fick ju hållas. Och sen undrade jag väldigt vad det var som hände. Och sen så har jag faktiskt pratat med en av våra duktiga biologer här i stan, Jakob Sandberg på Fredriksdal. Och han har berättat att det finns korttungade humlor och det finns långtungade humlor. Och i det här fallet var det säkert en korttungad humla som inte nådde in från det rätta hållet. Och då satte den, då var den så smart så då hade den räknat ut att om jag sätter mig precis där och gör ett hål precis där så kommer jag åt nektaren i alla fall. Och då har den alltså tjuvplundrat en blomma utan att samtidigt pollinera den. Så lärde man sig det. Och det var ju spännande. När jag har suttit där, när klätterhortensian som har kommit in från grannen, jag har inte ens planterat den, den har liksom trängt sig in från grannen till min förtjusning, den får gärna vara där. Så satt jag där och hörde hur det brummade och brummade bakom mig.
Och då tittar man ju, vad är det för någonting som håller på där och rummar? Då var det en massa små bin som jag inte precis hade observerat tidigare. Små, korta, lite fyrkantiga, lite blåaktiga bin. Och då tog jag reda på vad det var för några. Det var blå murarbin. Och då lärde jag mig att då har jag alltså blå murarbin i trädgården. Och det var ju väldigt trevligt, tycker jag. Och sen såg jag också hur de jobbade. Här ska faktiskt, jag tror det ska vara ett litet bi här någonstans, ja. Det är inte en fantastisk bild jag har tagit. I alla fall så ser man ju då att, dels förstår man ju att klätterhortensia är en värdefull växt att ha om man vill ha bin. Det lärde jag mig. Men det jag också lärde mig, det är att det är de fertila blommorna i mitten som de vill åt. Det är inte de där som vi tycker är så söta, vita, som sitter runt om, för de är bara till för att locka in dem, utan det är de oansenliga i mitten som är fertila, och det är där allt det goda finns, både pollen och nektar. Framåt hösten, då är det en annan ganska oansenlig blomma som inte många lägger märke till, som blommar, och det är murgröna. Och den blommar med, det är på äldre exemplar. Det krävs att de är några år gamla, storbladig murgröna som denna, som får de här bollarna. Och det är älsklingsväxt för vildbin. Och jag vet faktiskt inte vilka vildbin det är som är här då framåt sensommaren, nästan in på hösten. Men det ska jag nu ta reda på så småningom. Det är ju så med detta, man läser. Och man blir verkligen aldrig full där, för det finns hur mycket som helst att reda på. Men då är det i alla fall fest i murgrönan. Och jag gick förbi hos en granne som har ännu mer murgröna än jag, som har liksom släppt loss totalt, så att murgröna har klättrat upp i en lyftstolpe som står utanför trädgården. Han har liksom hävts över en mur och upp på lyftstolpen. Och detta tycker jag är liksom sån här pinsamhet, liksom att man... att man har varit så eftergiven att man inte håller efter och så vidare. Men när jag gick förbi där så hörde jag ett enormt brummande, och då sa jag till henne, har du hört i din lyxstolpe? Ja, jag vet, sa hon, det är getingar, och så skämdes hon ännu mer. Men nej, så är det inte getingar, det är vildbin. Och då blev hon förstås jätteglad. För det är betydligt trevligare för vildbin, tycker man. Det är lite rasistiskt, men det tycker man. Men det är ju så med dessa vildbin att det finns en mängd olika arter, så det är inte lätt att känna igen dem alla. Det finns bortåt 300 olika arter i Sverige, och då är humlorna inräknade, för de räknas också som vildbin. Och förutom blå murarbin så finns det röda murarbin, och sandbin har jag haft en gång när vi bodde i Ramlösa. Då såg vi att det kom små toppar av sand på plattorna och trodde att det var myror först, men sen såg vi att det var bin som höll på att gräva ner sig där. Och de här vildbina, de är solitärbin, det vill säga de lever inte i samhällen som både humlor gör, och som de tama honungsbin också gör ju. Men det gör inte de här, utan de var och en sköter sitt, och de var och en har sitt lilla bo. Och det gör också att de är totalt oaggressiva. Alltså snälla skulle man säga, om man inte då hamnar att de andra är elaka. Det är liksom inte så det fungerar. Men de är alltså, man kan ta dem i handen, för ibland sitter de och dricker i fågelbadet. Särskilt murarbin, och jag inbillar mig att det är för att de får så mycket jord i munnen så de måste skölja munnen. Det är min egen personliga teori. Men då håller de på att drunkna ibland, och då får man liksom in med handen och lyfta upp dem. Och de sticks aldrig. Och de flesta vildbin har inte någon giftgad. Och några har en liten ynklig giftgad som man inte behöver vara rädd för. Så det kan jag liksom lugnt säga till alla barn som skriker när det här kommer en geting, och så, det här är ingenting att vara rädd för. Men de här vildbina är det då dessutom så att en tredjedel ungefär av dem är hotade. De är rödlistade. En del har redan försvunnit. Och när man hör sånt,
då blir man ju lite lätt deprimerad, eller hur? Det är inte särskilt upplyftande. Och det beror på att vi har ett modernt, rationellt jordbruk som dels där det inte får plats till några vilda blommor, de är beroende av vilda blommor, och dels besprutas de och det tål inte, de tål inte kemiska bekämpningsmedel, dessa vildbin. Så det är de två stora anledningarna till att vi idag har så få vildbin. Och det är som sagt lite lätt deprimerande, men då tycker jag att det känns desto roligare och härligare när man vet att man kan göra någonting åt det själv. Det kan vara svårt för oss enskilda att liksom rå på hela jordbruksindustrin och matproduktionen och den inriktning den tar sig. Men vad vi kan göra i våra trädgårdar, det bestämmer vi helt och hållet själv. Och vi kan helt enkelt se till att vi har trädgårdar som attraherar vildbin, som gör att det blir en motvikt mot det som händer ute i samhället och som är negativt för de här populationerna. Och det tycker jag är väldigt härligt, liksom. Man känner lite sådär makt faktiskt. Jag har makt över min trädgård, och ni med över era trädgårdar. Och här kan vi göra förändringar till det bättre. Det finns i Helsingborgs, inte kommun utan i Helsingborgs tätort, så finns det 60 hektar trädgårdsmark i Helsingborg. Och det är ganska mycket, det är 10% av hela ytan. Så att det har faktiskt betydelse. Det betyder något om vi då på vår trädgård, i vår trädgård, lägger ut sten på ena hälften och gräsmatta på andra hälften och sprutar Roundup i springorna på stenarna. Eller om vi planterar träd och buskar och blommor, då har det stor betydelse. Men man ska veta lite, man lär sig lite med tiden. Genom att titta så lär man sig jättemycket. Men man kan ju ta lite genvägar också. Och jag ska lära lite vad jag har kommit fram till. Och det här är en pompondalia. Väldigt söt, tycker jag. Jag har alltid gillat pompondalia. De ser liksom lite kul ut. De är sådana utropstecken i rabatterna. Så jag har haft dem en del i mina dagar. Vilken tror ni är bäst för humlorna? Vilken tror ni humlorna gillar bäst? Ja, det gör de ju. Alltså den här är ju helt värdelös. Sett med humlaögon. Eller biögon. För att där kommer de inte in. Och det här är alltså en förädlad sort som är fylld. Och där diskblommorna i mitten har omvandlats till strålblommor, som det heter. Det är alltså de yttre blommorna som egentligen är till för att locka in, precis som på hortensian, de ska locka in insekterna. Men här är det liksom bara lockande och sen så finns det ingenting att locka till. Och det kan ju vi tycka är väldigt sött och dekorativt och så, men som sagt, tämligen värdelöst. Så här ska det se ut, så här ska en dahlia se ut om den ska göra någon nytta. Och det är en sån här biskopsdahlia kallar man dem, för det finns ett helt gäng dahlias i olika färger. Den här heter nu Bishop of York heter den gula, och sen finns det rosa och de Bishop of Landa för alla de här. Och de är jättepoppis bland humlor och vildbin och fjärilar. Fjärilar kommer också få att dricka nektar. Och det finns ju mängder av såna här växter som vi kan ha i våra trädgårdar. Alla de här korgblommiga växterna, ni ser där sitter ett litet bi, eller såg jag inte ens när jag tog bilden, men där är nästan alltid bin på såna här, för att de kommer och suger i sig nektar och samlar frömjöl på benen och flyger hemma till sina bon. Och sen kommer det någon igen efter en liten stund och så tänker man, har de inte tagit allt där, men det är så med nektar att det fylls på efterhand, så efter en liten stund så är det fullt igen och så kan nästa komma. Det är den typen av bar.
Och det finns ju mängder av söta, fina blommor som har hela det här utbudet av frömjöl och nektar. Och då är det ofta såna här vanliga gammeldags blommor. Alltså det finns ju väldigt många fyllda såna här sortutvecklare, ni vet F1-hybrider och alla de här sortförädlade blommorna som vi tycker är så vackra, storblommiga och fina. Som inte är särskilt värdefulla för det vilda livet i trädgården. Så välj gärna sådana gammaldags växter som stockros, akleja och prästkragar och alla möjliga sådana. Eller maskros. De är inte helt fel de heller om man är humla. Den här lite röriga rabatten. Den hade jag kanske inte brytt mig om att fotografera för 10 år sedan. När jag var mer ute efter att det skulle vara liksom struktur och det skulle vara snyggt och det skulle vara stylat och så. Men nu fattar jag ju att den har ett stort värde. Och det roliga är att den ser så rörig ut och så. Men den är faktiskt fotograferad på Chelsea Flower Show. Det flottaste av alla trädgårdsställen i världen faktiskt. Och då är det för att det här är en optimal plantering, blomsterplantering för vildbin och humlor. Och här ser vi bland annat gräslök och vi ser lammöron. Och då kan vi veta att lammöron, det finns vildbin som är specialiserade på lammöron. Ullbin heter de. Och de inte bara hämtar nektar från och frömjöl från blommorna, för det gör de också naturligtvis. Men dessutom så ser det här liksom lite päls på de här bladen. Och det är ju för att lammöron de växer i sol, i stark sol, och därför så klarar de av och står ju bara i stark sol utan att torka ut. Men de mjuka fina håren, de samlar ullbina in och tar med sig när de bygger bo. Så de inreder alltså sina små bon med ull från lammöron och så blandar de det med honung och så får de världens bästa väggar. Är inte det ganska underbart? Och det finns bladskärarbin som skär ut små ovaler från bladen på till exempel rosenblad eller alla möjliga blad. Kaprifol brukar de åka och gilla. Och så flyger de iväg med det till sitt lilla bo. Och så använder de det som små, ungefär som fjällpanel. Och klistrar ihop det med honom. Man skulle ju vilja se en sån interiör. Det är helt underbart. Och sådana saker upptäcker man. Så ju mer man läser om detta och försöker förstå vad det är som händer runt omkring, desto mer imponerad blir man, för det är ju så enormt fantastiskt det de håller på med. Det är inte bara det att det är kul för dem själva så att säga, att det är kul att det finns levande varelser i trädgården, utan det är det också att de har ju en väldig nytta för oss, att de pollinerar våra fruktträd och våra bär och allt annat. Och har man ett äppelträd, då är man ju verkligen beroende av att det finns bin och humlor som kan pollinera för att vi ska få någon frukt. Så att det är ju en ömsesidighet i detta. Vi bjuder på blommor, de bjuder på pollinering och äpplen. Och dessutom så är ju äppelblom och plommonblom och körsbärsblom och så. Det är ju det vackraste man kan ha i en trädgård, tycker jag. Och jag måste säga att alla dessa stenlagda, minimalistiska medelhavsträdgårdar, jag är så innerligt trött på dem. Plantera äppelträd, säger jag. Säg det till era grannar också. Som bär dessa stackars citronträd och olivträd ut och in, och så ska de värmas upp hela vintern. Och jag har svårt att säga. För vi bor inte vid Medelhavet, vi bor vid Öresund. Bara lite som en liten upplysning.
Men träd överhuvudtaget. Träd är faktiskt det, är det allra viktigaste vi kan ha i trädgård. Det är det vi allra först ska plantera. Och har vi några träd redan så ska vi inte hugga ner. Nu är det inte många som kan ha skogslön i trädgården. Någon kanske, i så fall grattis och gett av med frukt vad jag har. Men min trädgård är på 170 kvadrat så det är liksom inte aktuellt. Men vad jag vill säga det är att snart kommer den tiden när lönen blommar. Och även om vi inte har någon i trädgården så kanske vi har någon i någon park eller något område, någon offentlig plantering runt omkring. Så att ni kan gå ut och hålla ögon och framförallt öron öppna för när lönen blommar. För att man kan höra det. Man kan höra det på avstånd. Och många tänker liksom att ja, nu börjar lönen bli grön, nu kommer det liksom slå bladen ut, men de har alltså gröna blommor. Det är det man ser, de kommer före bladen, de ser ut så här, de är jättevackra. Och tydligen oerhört smakrika. För det är årets stora partaj när lönen blommar. Då kan man ställa sig under och höra hur det bara brummar i hela trädet, för det är där tusen och åter tusentals humlor som har fest. Och alltså om man är minsta depressiv eller sådär, känner sig lite allmänt nedslagen, går man ställa sig under en blommande lön så blir man väldigt, väldigt glad ända in i hjärtat, det lovar jag. Men som sagt, det finns alltid plats för träd i en trädgård. Eller hur? Jag kunde inte låta bli att visa det här. Jag tycker det är så kul, jag såg det i Småland när vi var på jakt efter att skulle fotografera ett gammalt läketräd som stod i närheten, så körde vi förbi det här. Och detta är alltså efter Gudrun. Så den klarar i alla fall Gudrun. Men jag skulle knappt våga vara i det lilla huset när det blåser. Men så stora träd behöver vi inte ha. Utan det finns ju träd som är lagom även för små trädgårdar. Och vad gäller lönnar så finns ju alla de här fina japanska lönnarna. Både pyttesmå men även sådana som är lite större och skira och fina och som liksom som inte mörklägger hela trädgården utan som släpper igenom det där fina silande solljuset som är så vackert och som ger så fin atmosfär. Och här är det dessutom ett blommande japanskt körsbärsträd. Och när man väljer ett sånt, då skulle jag återigen vilja påpeka detta att fyllda blommor är vackert men inte värdefullt för våra insekter. För det finns ju fyllda sådana också som är väldigt populära men som har sterila blommor. Och så finns det de som är enkla och som har allt att ge. Humlor och vildbin. Så och då tycker jag att man ska välja de enkla för att just de här stora blomningarna som träd och buskar kan ge, det är ju oerhört värdefullt i trädgården. De har ju mycket mer att ge än om vi har några enstaka blommor i rabatterna. Det är ju de här som är liksom någonting att komma med. Ulla Molin, som säkert alla känner till som gillar trädgård, hon tyckte mycket om uppstammade flergreniga träd. Och det hade hon i sin träd, detta är hennes trädgård i Höganäs. Och jag vet faktiskt inte vad det här är för träd. Jag tog med den här bilden lite för jag tänkte, kanske är det någon som vet vad det är för träd? Är det någon som vet det? Nej. Är det det, tror du? Jag tror det. Ja, det kan hända. Vad sa hon? Körsbärsblomman, Prunus salicifera. Ja, det är mycket möjligt, det är bra bud. Men hon överhuvudtaget, hon stammade upp mycket. Hon stammade upp blommor, sådana här vildplommor, och hon stammade upp häggmispel till exempel. Så att det blev sådana här luftiga små trädkronor som blev som ett fint tak över trädgården. Vårdträd är ju någonting som vi har haft, det är en fin tradition som vi har haft i hela landet egentligen. Här i Skåne så var det ofta en kastanj. Och det är en fin tradition som man tycker skulle vara rolig om den togs upp igen.
Nu är det lite skillnad på i vårt sätt att bo och leva nu för tiden, för att nu bor inte släkterna liksom på samma gård generation efter generation. Men det är inget som hindrar att det är ett träd ändå som står och bevarar någon slags historia, kontinuitet. Träd blir gamla och träd dör. Och det tar rätt lång tid, det är liksom ett långsamt döende för ett träd. Men ett träd är nästan aldrig så värdefullt sett ur insektslivets vinkel som när det är dött eller när det är döende. För att det finns en mängd olika arter som helt är beroende av döda träd. Helt specialiserade på döda träd. Och jag tycker på något sätt det är en härlig existentiell tanke detta, att det finns ingen som är så fullt av liv som ett dött träd. Det är en härlig tanke tycker jag. Så om man på något vis har möjlighet, det beror kanske lite på hur det ser ut, var det står och hur stor trädgården är så, men om man har ett träd som är på upphällningen så har man möjlighet att låta det stå kvar, så är det väldigt värdefullt. Och om man tycker att det ser jobbigt ut så kan man till exempel låta en klematis klättra upp i det eller någonting sånt där. Det kan bli en fin klätterställning. Och där kan ju en uggla bo i det trädet. Det som är bra med träd är också det att man kan sätta upp holkar förstås. Och få locka dit en mängd småfåglar. Och vi har alltid haft blåmesa, den holken har gått jättebra, men i fjol kom det rödstjärt till vår förtjusning. Och återigen, jag är ingen bra djurfotograf, det är rödstjärt. Och där pepte och allting gick bra, där var det fullt av unga och så. Men det var inte bara vi som hade koll på det, utan det var en av kvarterets katter också som hade full koll på det. Och då insåg vi hur dumt den holken sitter. Ni ser det är rena rama promenadvägen upp. Så är det någonting man ska tänka på när man sätter upp sina holkar så är det att det inte ska vara lättillgängligt för katter. För det här fick en ände med förskräckelse. Och nu holken ner och nu så håller min man på att måla en stolpe som ska sticka upp på ett ställe som det inte går att komma åt. Så att det är ju dags att tänka på sådana saker nu. Det är holktid. Och dessutom så finns det speciella holkar för rödstjärten. Som har liksom smala springor så de får in stjärten. Nu lyckades de få in sin stjärt där i alla fall, vilket var imponerande. Men jag hoppas att de kommer tillbaka nu till en sån springa på ett säkrare ställe. Buskar är något som jag har känsla av att har nästan blivit bortglömt på senare decennier. Man pratar om träd, man pratar om blommor och de här tuktade buskblomskloten och så som jag själv är så förtjust i. Men man har nästan glömt bort buskar, särskilt blommande buskar kanske. Och de har ju också liksom träd ett väldigt stort värde för fågellivet, inte minst. För att där är det fint att bygga bo, där kan man söka skydd om det kommer någon sån här sparvhök eller någonting sånt flygande. Då försvinner små fåglarna in i buskarna. Plus att det ger ju frisk och härlig luft i trädgården när det är så mycket grönska. Det blir lummigt och härligt. Och våra egna människoungar, de trivs också i den här miljön. Det är från Eira Fågelbergs trädgård. Som ni kanske känner till, en duktig trädgårdsdesigner vi har här i stan. Det här är en av de många blommande buskar som finns. Man får ju sådana massiva blomningar när man har blommande buskar och träd. Det är en cornus, cornell. En cornell som heter Chinese Girl och som är jättevacker. Och det är svepblad, det vita är inte blommor utan det är svepblad. Och sen är den fertila lilla blomman inne i mitten. Jag har faktiskt inte sett hur mycket insekter som är intresserade av den. Men det ska jag kolla i denna våren.
Men alltså, om de är intresserade av det i alla fall, buddleian, det vet ni, den kallas för fjärilsbuske. Och det som är bra med den också, det är att den blommar sent på säsongen, när mycket annat har lagt av. De flesta blommande buskarna är ju på försommaren. Men de här blommar i augusti och attraherar väldigt mycket, inte bara fjärilar utan alla möjliga flygfän. Här är det nässelfjäril som har hittat nektarn där. Men det som är viktigt är just detta, att man tänker efter att det finns blomning hela säsongen, från tidig vår. Verkligen tidig, och det som blommar först nästan, det är säljen. Och om man har möjlighet så är sälj oerhört värdefull, i synnerhet för de allra första humlorna som kommer ut efter vintern. Och de som kommer ut först, de enda av humlorna som övervintrar, det är drottningarna. Så då kommer drottningarna i sina tjocka pälsar, och det är därför de kan vara så tidiga, för att de har ju de här tjocka pälsarna, och de är stora och de liksom står emot lite köldknäppa. Det är bara de som överlever, de är befruktade när de går i ide redan på sommaren. De ligger det heter inte ide, det heter dvala eller vad det kan heta. I alla fall så sover de, och det gör de i 7 månader, så de är verkligen hungriga när de kommer ut sen. Och får de inte nektar dem med detsamma, då är det kött liksom. Så då måste man verkligen se till att man har någon blomning att erbjuda dem. Och sälj är det bästa som finns, men det finns ju också vårblommor, vårlökar av olika slag, narcisser och allt vad det är, som de kan ha glädje av. Och sen när de har ätit upp sig lite och fått lite energi av nektarn, så börjar de samla pollen. Nej, det gör de inte. För först så börjar de leta efter någonstans där de kan bygga ett bo. Och då flyger de lågt ofta, för att oftast är det jordhumla vi har här. Detta är en mörk jordhumla. Förresten ska jag säga att bilden är, har jag fått glömma av. Ni ser vilken skillnad på djurfotot här. Det är Peter Helperin som har, eller Brallers, som har plåtat den och väldigt ställt den till förfogande här själv. Jo, då letar de drottningarna efter någonstans där de kan bygga sitt bo. Och då ser man hur de liksom är ute och pejlar sådär och letar efter håligheter. För de, till exempel om det finns något gammalt musbo eller så är det toppen. Mina hittade i min komposthög. Det var jättebra, vilket jag upptäckte alldeles för sent. Jag var på väg in i komposten och skulle ta jord, och det blev ett fruktansvärt liv, så det var liksom ingen tvekan om att jag inte skulle röra komposten den säsongen. Det fick vänta till nästa år. Men sådana ställen gillar humlorna att vara på. Och då kan man ju vara lite försiktig med spaden liksom, när man håller på och gräver om i rabatter och så. För att då får man se sig för lite, så att man inte liksom dundrar rakt in i någonstans där de håller på att bygga bo. Och man kan ju se när de flyger ut och in. Och när de har hittat sitt bo så börjar de samla pollen. Och då har de pollen på benen, och så har de nektar i magen, och så gör de honung av det. Och så gör de små pollenbollar, och så lägger de äggen på dem. Och sen så småningom så blir det en larv som du kan äta och ha den i maten precis där den ska vara. Och sen kläcks de efterhand ganska snabbt, och då är det är honor allihop, och då är de arbetshonor. Då är de arbetat i ena drottningen. Då kan de ägna sig helt åt att kläcka fler ägg och bygga upp samhället. Och så blir det fler och fler arbetare, humlor, som är ute och samlar mat. Och då vill det till att vi har blommor i våra trädgårdar. Det är det viktigaste av allt. Det finns till och med humlor som är, alltså man blir så imponerad, för när de samlar nektarn, då har hon gjort små urnor av vax. Små urnor har hon inrett i det. Alltså när man hör sådana saker, hur de inreder med blad, alltså bladskärarbiet med sina tapeter
och hon med sina urnor liksom, de är fantastiska, hon blir så enormt imponerad. Och det finns till och med, för det är väldigt viktigt att det är rätt temperatur i de här borna, och då är det till och med urnor som är specialiserade på att stå och se till att temperaturen är perfekt. Och då står de i ingången till boet och fladdrar med vingarna för att det ska bli svalkas och så. De är specialiserade på det. Så det är mycket att upptäcka. Plommonträd har jag, ett litet plommonträd som blommar väldigt tidigt. Det är ett opalplommon. Och förra året så blommade det precis när det var såna kalla, det kommer jag ihåg, tradig sommar, eller våren var det fjol, det var kallt länge och det regnade och sådär. Så när plommonträdet blommar, då var det inga humlor som ville vara ute och flyga, utan de ville inte bli våta i pälsen för förmodligen. Det kan man förstå. Så de blev inte pollinerade, mina plommonblommor. För jag tror jag fick 8 plommon på hela trädet eller något sånt. Så man fattar liksom hur enormt beroende vi är av det här samarbetet med insekterna. Och vissa saker kan man inte göra någonting åt. Vädret till exempel. Men det här samarbetet, man kan lita ganska mycket på det faktiskt. Och är det någonting man ju aldrig ska göra i sin trädgård så är det att spruta gift. Det ska man aldrig göra av något som helst skäl. Och har man bladlöss på sitt plommonträd, vilket man säkert har, för det har alla som har plommonträd och bladlöss, så är det faktiskt inte hela världen. Man kan spruta bort det mesta med vatten, med vattenslangen. Och man kan klippa bort de nya skott som är allra värst. Och sen så kan man vänta på att blåmesarna får unga och kommer ut med dem. Eller att nyckelpigorna kommer och äter sig riktigt, riktigt mätta. För de är himla duktiga på att äta bladlöss. Och blomflugornas larver äter bladlöss. Det är många som äter bladlöss och som tycker att det är en riktigt, riktigt bra trädgård om den är full med bladlöss. Det kan man ju tänka, en lite trösterik tanke ibland. Och blåmesen är nästan bäst av alla. När den lär sina ungar, man ser hur de lär dem hur de ska gå in på undersidan av bladen, där bladlösen sitter, där bladet har liksom rullat ihop sig lite, så går de in med sina små näbbar och plockar åt sig. Mycket, mycket bättre än vad vi gör om vi skulle spruta gift, för där kommer inte det åt. Och tänk om man sprutar gift och sen de kommer med sina unga. Det är en fruktansvärd tanke. Det här är en annan liten kompis i trädgården. Den är väldigt glad om man inte städar allt för mycket, utan om man låter det vara kvar lite lövhögar som den kan övervintra i. Och igelkottar äter sniglar. Jag vet inte om de äter fullvuxna mördarsniglar, det tror jag inte. Jag tror de äter de mindre i alla fall. Och inte nog med det. För att en gång när jag satt i trädgården och tittade, så hörde jag hur det trasslade bakom mig. Och jag förstod att det var en igelkotte, det hörde jag. Och så tittade jag vad den sysslade med, för den spanglade fram och tillbaka in i häcken. Och nu kommer ni tro att jag ljuger, men det gör jag inte. Jag svär på att det är sant. För jag tittade vad den gjorde, och den drog upp kirskål. Det är faktiskt sant. Den drog upp kirskål och fyllde munnen med det, och så stack den iväg. Och så kom den tillbaka, så drog den mer kirskål. Och jag nästan svimmar av förtjusning. Och så ropade på min man att han skulle filma den med vår padda, och han blev så nervös. Och det liksom, så han hade på fel inställning på hastigheten, så man bara ser något omkring där, så jag har inte något bildbevis, men jag svär på att detta är sant. Och vad ni gjorde med det, det vet inte jag. Det är en av alla dessa mysterier som finns i trädgården. Mat och skydd handlar det ju om för att vi ska få en levande trädgård. Men det gäller inte bara för djur och fåglar och insekter, utan det gäller också för oss själva. Vi behöver också mat och skydd. Och om vi
odla grönsaker till oss själva, då gör vi också faktiskt en stor miljöinsats och en insats för klimatet. För den här grönkålen, den, för det första är den obesprutad, för det andra har den inte åkt en endaste kilometer för min skull. Det är bara raka spåret in till grytan, till grönkålssoppan. Och då har jag alltså sluppit att köpa någon besprutad grönkål som har fraktats. Det blir alltså en viss minskning av utbudet av det som är besprutat och transporterat. Som ni ser så har jag en stor mängd krasse där bak. Och min tanke var då så har jag bönor som växer där i mitten på mina odlingslådor. Och min tanke var där att jag skulle ha en liten krans av krasse som växte runt om och hängde lite fint ner för kanten där. För jag skulle fotografera det och så där vidare. Och sen åkte jag på semester. Och när jag kom hem så hade krassen liksom, alltså bladen var stora som parabolantenn. För det är väldigt potent jord man har i sån här odlingslåda med massor av godskit. Och den hade liksom vräkt sig över grönkål och bönor och allt. Men då tänkte jag, ja men det här gillar jag i alla fall humlorna. Så nu ja. Och men bönor är också någonting som är väldigt tacksamt att odla. Det är mycket mat. De är lättodlade. Och ni vet kanske att i år så är det baljväxternas år. Proklamerat av FN. Och då förstår man ju hur stort värde bönorna har. Och det är för att det är så enormt stort näringsinnehåll i bönorna. Så att det är en bra ersättning för kött. Och även om man kanske inte vill vara helt och hållet vegetarian så kan man åtminstone äta mindre kött och ersätta det med olika baljväxter. Och dessutom är det så att ärtväxter är väldigt, väldigt populära hos humlor och vildbin. Potatis odlar jag varje år, även om jag har väldigt liten trädgård så får de plats i mina odlingslådor. För att är det någonting som är väldigt mycket besprutat så är det potatis, det vet ni. De sprutas många gånger per säsong, så det är de inte ekologiska förstås, mot bladmögel. Och om man då odlar sin potatis själv och minskar inhandlingen av besprutad potatis så har man också gjort en insats för en mer ekologisk värld. Och jag har faktiskt aldrig haft någon bladmögel för den delen utan att spruta. Och det är väldigt lyxigt att ha egna inrymmare i framåt jul. Och det är ju samma där. Äpplen är också ofta besprutade. Inte alltid. Det blir ju mer och mer ekologiskt utbud överallt och det är ju liksom det är tack vare oss konsumenter att vi efterfrågar det och efterfrågan leder till att det blir mer ekologisk produktion. Men det mest ekologiska som finns är det vi har hemma. Och päron, det känns nästan ännu lyxigare tycker jag. Men det beror kanske på att de är lite svårare att odla och de är lite svårare att lagra också, så då får man liksom verkligen passa på att njuta. Och då kan man sitta i växthuset och göra sig en päronkaka och då tycker jag liksom att det är livskvalitet kort sagt. Man kan göra insektshotell för att locka till sig olika insekter. Och nu är jag på Chelsea Flower Show igen, så här fint kan man göra det. Och det är bara liksom fantasin som sätter gränser. Men bambupinnar är något man kan använda, men det finns också många buskar och växtdelar som har de här lite ihåliga skälkarna, som till exempel hallonskälkar eller fläderskälkar. Det är också något som används gärna på eget initiativ av insekterna. Så de kan man också använda och klippa till så här och så se till att de är täta så att det inte regnar in. Och de måste vara ganska djupa också. De får inte vara för grunda. Och så ska den vara tilltäppta i ena ändan. Så har man stor chans att få besök.
Det här är lite ruffare insektshotell, men det är inte mindre fint kan jag säga, för det är från en trädgård som heter Hidcott, som är en av de mest kända i England. En sån här riktig besöksträdgård. Och där har de byggt upp den här fina anordningen i sin köksträdgård för att locka dit vildbin och humlor. Vatten är också väldigt viktigt att ha, för att alla behöver vatten. Det är inte bara fåglar som behöver fågelbad, utan det är alla andra också som sitter och dricker. Som sagt, vildbina ser man ofta sitta och dricka, och igelkottarna har hela gänget till att vatten. Och för att sammanfatta det hela lite så träd, buskar, häckar, att det är lummigt, att det är blommigt, det är det viktigaste i en trädgård. Och att vi inte sprutar. Och att det är blommigt under hela säsongen, att blomningarna avlöser varandra. Och sen då att vi har enkelblommande, till exempel rosor. Och jag tror inte det är många som tänker på det när de väljer rosor, utan man väljer den som är sötast och som luktar godast liksom. Och då är det väldigt ofta de här fyllda rosorna, som där kronbladen, eller där ståndar och pistiller har blivit omvandlade till kronblad, som inte har någonting att ge till de som söker nektar och pollen. Men de här, det lustiga var att när jag letade efter att jag skulle ha en bild på fyllda rosor, tänkte jag för jämförelsens skull. Och jag har blötat så mycket trädgårdar i mina dagar. Det lustiga var att jag kunde hitta en enda bild på en fylld ros. Och jag tyckte det var rätt konstigt. Men jag tror det beror på att jag faller mycket mer för de här, för jag tycker faktiskt att de är mycket sötare. De intresserar mig mer på något sätt, redan innan jag liksom hade fått upp ögonen för deras betydelse. Och jag kan inte tolka det på något annat sätt än att jag har varit humla i tidigare liv. Så den här sommaren så skulle jag uppmana alla att vara ute i era trädgårdar, se omkring, se, lyssna och försöka förstå, och ni kommer att lära er jättemycket. Ni kommer att få upptäcka alla de här olika arterna av fjärilar, påfågelfjäril här. Och det här är en amiralsfjäril som sitter på Echinacea, och det är för övrigt blommor som de bara älskar. Det är jättemycket oligom, och det måste vara en väldig tillströmning av nektar, för det kommer de hela tiden. Sorgmantel. Och detta, någon som vet vad det är? Det är en larv till en ligustersvärmare. Det är den största nattfjärilen vi har. Och jag har faktiskt haft en ligustersvärmare i min trädgård. Larven är fotograferad i en släktingsträdgård. Men väldigt, väldigt imponerande fjäril, nattfjäril då. Och vad skulle jag säga om den? Jo, att det finns olika humlor lärmas också efter ett tag. Det här är en vanlig sån här mörk jordhumla. Det här är en stenhumla. Fotograferad av en kompis i Naturskyddsföreningen. Ni ser den ser lite annorlunda ut med svart kropp och nästan orange bak. Och som belöning när man har inrättat sin trädgård så att den blir så där riktigt. Som belöning kan man faktiskt få en guldbagge. Och då tackar jag för mig. Och jag har med en massa broschyrer här som ni hemskt gärna får ta. Det är Naturskyddsföreningen som har gjort den också. Den kan ni ta med hem om ni har lite påminnelse och inspiration. Tack för mig. Tack så jättemycket, Christel. Jag tänkte säga också innan jag släpper för frågor här, att om ni sitter här och funderar när ni kommer hem sen, vad var det nu Christel sa där? Så har vi även filmat hela föreläsningen och kommer lägga ut den på den här bloggen, Mera liv i täppan. Mycket mer i Karolina, vill du skriva adressen här så vet ni hur ni ska hitta dit sen. Är det någon som har någon fråga här nere? Ja,
Jag tänkte på sådana här pesticider, alltså. Är det någonting som vi måste ha? Kan inte statsministern förbjuda sånt? Alltså? Ja, det tycker jag var en bra fråga. Hälsar du till statsministern? Frågan har vi nog många med här inne. Ja. Har vi några fler? Jag har för mig att även treskärpar är lite glada för löss. Stämmer det? Mm, det stämmer. Tvåskötare är också bladlöst. Det hör till de många medarbetare vi har för att bekämpa bladlöst. Så man kan till och med göra små bon till tvåskötare. Sån här papper som är bellpapper. Om man rullar en sån och sätter till exempel i en konservburk. Vi har en specialist på det, Karin. Sådana kan du göra, vet jag. Mm. Man bara rullar upp dem och ser en konservburk och så kan man sätta upp det i det där blommonträdet där det är så mycket bladlös och så kan man hoppas att testa och då i regel så söker sig tvåskötarna till sådana ställen. Så det stämmer. Det var glasklart för det, det var ju så många smyffnade. Då kommer jag. Nu kommer det inte. Hej. Då var Örn i en ros som klättrar på en båge. Larver som utvecklades i en nya skotten. Vet du vad det kan vara för någonting? Och kan man ja, men det är så nämligen inte så trevligt ut och det gjorde att knopparna inte slår ut riktigt. Nej, jag vet inte vad det var för larvat. Nej, jag vet inte vad det kan ha varit, men det finns så många olika och jag är inte biolog själv så jag kan inte alla de här små olika. Mm. Jag håller på att lära mig. Ja. Men det som jag gör när jag drabbas av sådana saker det är att jag knipsar bort de mest angripna. Och kastar dem långt bort. Ja. Och ja, det är egentligen det bästa man kan göra. Så det kan man få på, inte bara på rosor. Jag hade fjol på krusbären till exempel. Mm. Och då får man ta bort det. När det är så pass stora larver som det är på krusbären kan man faktiskt plocka larverna en och en. Ja. Om man har gått om tid. Mm. Okej, tack. Vi har ett persikoträd här hemma och varje år så kommer det här. Jag tror det heter krusblads. Ja. Nej, jag har ett persikoträd här hemma och där kommer varje år krusbladssjuka. Mm. Mm. Alltså persikoträd är kända för krusbladssjuka, verkligen. Och jag har gått på plantskolor där det står så är det då något sortnamn på persikoträd och så står det resistent mot krusbärssjuka och så tittar man på trädet så är det så fullt av krusbärssjuka. Så att... Det gick ju på det, det är precis det. Det är precis så det var, ja. Så att tyvärr alltså, så är det med persikoträd. Och det är väl lite grann det här med medelhavs... Alltså jag är inte mycket för det där med att pressa gränser. Det är de som tycker det är en utmaning att odla sånt som man inte hör hemma i. Jag odlar mycket hela sånt som var lätt för att trivas och som anpassat till där man bor. Då har man större chans att växterna trivs. Så äppelträd. Den sista bilden som du visar här nu, det ser ut som en fylld ros i mina ögon. Men, men det är ändå inte det du menar med oattraktivt. Nej, den är inte fylld. Du ser där är, alltså den är inte helt fylld. Utan det är kvar ståndare och pistiller i mitten. Man behöver inte helt undvika dem som har mycket blad. Nej, det behöver man inte, för man ser om det är ståndare och pistiller kvar. Så att inte hela blomman är omvandlad. Då funkar det ju. Det finns sådana till exempel Nevada och alla de här som är lite dubbla bara. Och där är ändå hela den här mitten med godsaker kvar.
Jo, jag tänkte fråga, när du jämfört det här att det är viktigt att insekterna ska ha blommor och så. Så ibland blir det ju ett dilemma, det är blommor, nu är jag inte riktigt säker på, jag tror den heter binda, som bindar sig om vinbärsbuskarna och nästan förkväver vinbärsbuskarna och då, ja, vi försöker ta bort de här bindarna naturligtvis mekaniskt och så bara, men det blir å andra sidan väldigt fina blommor av dem, men det blir väldigt många blommor av vinbärsbuskarna också, så, och det blir mindre om bindan får hållas. Ja. Vad tycker du? Ska man försöka ta bort bindan så gott man kan? Ja, absolut. Alltså, det är trots allt någonstans man själv som bestämmer lite i trädgården vad man vill ha där. Och man kan ju inte bara liksom släppa loss och låta den starkaste vinna hela tiden, utan vill man ha vinbär så får man ju slåss lite för dem då, tycker jag nog. Och de, som sagt, de är också till nytta, inte bara för dem själv utan även för pollinerarna. Så att man får se till det och etablera en slags balans med som du säger, med mekaniska insatser. Det är bara att kämpa på. Som till exempel med kirskål, som jag har min lilla medarbetare där med igelkotten. Det är liksom ett sånt där, jag tänker ibland man får se det som att städa. Man blir liksom aldrig färdig, men det är bara att städa igen sen när de kommer tillbaka. Det är samma vissa saker. Ja. Om man nu ska plantera någon blomma som är väldigt bra på hösten, alltså den innehåller mycket nektar. Ja. Kan du då ge något tips? Ja, Echinacean är ju jättebra då. Och vad heter den på svenska? Den heter röd stormhatt. Röd solhatt. Ja, och den är väldigt, väldigt poppis. Och sen finns ju alla de här, vad heter de? Vad heter de på svenska? Rubeckia, men de är ju släkt till solhatten. Men det finns också de som kommer lite senare. Helena är någonting. De är gula och rostfärgade. Solbrud heter de på svenska. Ja. Ja. Och solros naturligtvis, ja. Men de är bara ettåriga, men just de där solbrud, de är väldigt härliga och bra. Höstanemörna, absolut. Lindoria är jättepoppis hos fjärilar. Ja, ja. Och så murgrönan, som sagt. Det tänker man inte på som blommor, men det funkar ju. Absolut, absolut. Det är rosenflocken, säger man här framme. Det är en av de absolut bästa. Absolut bästa. Mm. Men kirskålen är ju ganska intressant som inplanterad i Sverige. Ja. Av olika. Ja. Det är en nyttoväxt. Man kan göra fantastiska maträtter med kirskål. Ja. Pesto är ju fantastiskt. Ja. Och spinatpajer typ sånt där. Mm. Så att man kan lära sig använda det också och äta det. Ja, det är sant. I tidigt skede. Ja. Det gör jag mycket också, och det är väldigt, väldigt gott. Alltså. Ja, ja. Så att det kan jag rekommendera också. Det. Men sen tröttnar man ju lite liksom att de är ju väldigt så imperialistiska. Jo, man ska säga. Men bara för att motivera sig. Ja. Men som du säger, städ. Alltså. Ja, precis. Att de är till nytta, ja, precis. Ja. Alla hem och plantera blommor. Det var en sån folk började dra av. Skulle det vara någon som har någon fråga så är det bara att komma fram hit sen. Meraliv@teppan.helsingborg.se. Och glöm inte att ta folk.